Ted Brithén från HVTV här med Filip Sandberg. Det har spelats lite badminton idag. Hur kändes det? Det var riktigt kul. Jobbigt framförallt. Men det gick väl hyfsat, men det var jävligt rolig grej att göra. Så det var riktigt kul. Hur gick matcherna för dig? Det gick inte så bra. Jag tog inte en enda seger. På dubben torskade jag och på singlarna torskade jag, så det var ingen bra dag för mig. Det var kattens lek med råtta, men det var kul ändå att få möta den bästa. Vad hade han som var så bra då? Han var jäkligt oförutsägbar. Man visste inte var han skulle lägga bollen någon gång. Sen så han rör sig väl minimalt på banan. Sen får man springa som en jävla vettvilling fram och tillbaka. Så det var jobbigt, men det var kul. Så du menar att du rörde på dig rätt mycket idag? Jag sprang så inåt, ja. Det gjorde jag. Som du brukar göra? Som jag alltid brukar göra. Tackar ju Filip Sandberg för denna intervjun. Så ses vi snart igen. Då har vi Patrik Karlsson här också. Tillbaks från landslaget. Hur kändes det att lira här idag då? Det är svårt. Jag har ingen höjdare på badminton, men någon vinst lyckas man få, så har gett. Vad var ditt största bekymmer idag? Backhand och höjdare, tror jag. Var det någon speciell som hittade den taktiken mot dig och lägga den på de sidorna? Vesslan i slutet här. Så, men du är ändå nöjd med dagen, eller? Ja, får jag ändå säga. 3 av 5 vinster, så känns bra. Vi hade rätt kämpigt på dubbeln ett tag där, men vi lyckades lösa det. Vad kände du var taktiken för att vi löste det? Jag tror vi är vältränare. Jag tror det är det som var grunden där. Vi började lite dåligt, men sen lite långa bollar, trötta ut dem, så vänder det mot slutet. Ja, jag kan hålla med om det också. Det var Patrik Karlsson, rapporterar live från, jag vet inte vad stället heter, men Racketcentrum, Jönköping.